efter att Buya Touray kommer först på den där mot Jönsson och domar den är straff. Det är straff för Djurgården i 43 minuten. Inbytte Jon Jönsson i närkampen med Mohamed Buya Touray och den sista. Jon Jönsson som hamnar fel till bollen. Inhopp sent, absolut. Kan finnas en touch, i så fall är den touchen utanför. Straffområdet. Mot Goitom så får en duell en mot två, men dålig kommunikation i Göteborg mellan De Grasa och Calisiro. Ja, det är klart, visst det är ett litet drag och alla vet idag. Lundholm. En straff! Sirius får straff här i den 79:e matchminuten. Och möjlighet då för hemmalaget. Titta på situationen igen. Haugan är där och trycker. Men täcker bollen, spelar den lugnt vidare. Går undan nu. Nygren hittar han ett ben in i straffområdet. Det är blåst vadå? Det är gult kort för filmning på Benjamin Nygren. Ben från Olsson tror jag kommer där. Men Buya Touray, då kan det gå undan. Trevlig pass. Här kommer Mohamed Buya Touray med bra fart in i straffområdet och han fintar och han går omkull. Och domaren ger Mohamed Buya Touray gult kort. Katja Niklic, Kalili och här Tankovic och domaren blåser varning för filmning. Tankovic får varning för filmning. Osama Yesh opererar lite över ett större ytor. Tar sig förbi och ramlar och får ingenting. Det ser sådär 100% säker ut i blicken, men hur ser det här ut? Ajax gör en liten fint, går omkull själv, ingen straff. Det är helt rätt. Den här situationen omtalat såklart, det blir straff. Och jag tycker inte att det är Körgott. Jag tycker att han hjälper till här, jag tycker inte att Blomqvist är på honom. För Blomqvist drar in benet där som vi ser mycket, mycket tydligt. Svårt för...